allihopa. Klockan är lite över 8. Jag har precis hämtat en Christmas brew på Espresso House. Och idag tänker jag att jag ska dela med mig av allt som ni vill veta om Espresso House kaffeprenumeration, som heter favorit, för det är den som jag har testat nu i en månad. Och ja, först och främst, Christmas brew på morgonen, väldigt, väldigt mysigt. Christmas brew är ju för övrigt en bryggkaffe för er som undrar. Jag har precis tryckt upp den här nu. Och jag har ju prenumerationen som heter favorit. Det här är prenumerationerna som finns. Och i min prenumeration favorit, som kostar 349, så ingår det här. Så att det är väldigt många kaffe, ifall ni frågar mig i alla fall. Jag brukar i alla fall börja dagen med en bryggkaffe. Idag blir det Christmas brew. Och nu när det alldeles strax har gått 2 timmar. Klockan är 10:21. Jag hämtade ut första kaffen 8:30 någon gång, tror jag det var. Så att nu när det strax har gått 2 timmar så kommer jag få en ny kupong. För att varannan timme får man en ny kupong. Och då ska jag lösa in den också, tänkte jag. För att jag är fortfarande väldigt, väldigt kaffesugen. Alltså jag har ju ett kaffeberoende, jag vet det. Men vi ska gå in och hämta. Jag har beställt en iskaffe nu i alla fall. Och det gjorde jag i vanlig ordning genom Espresso House app. Då har jag hämtat ut den och jag beställde ju i appen, så att jag har då förbeställningsnummer nummer 12 här. Så efter en månads användning kan jag varmt rekommendera Espresso House kaffeprenumeration. Dels för att jag älskar kaffe, men också för att det har varit väldigt prisvärt för mig som dricker väldigt många kaffe per dag. Jag brukar dricka 2 stycken på förmiddagen och sen har det faktiskt blivit en till på eftermiddagen. Men den har självklart varit koffeinfri, så spana jättegärna in det här ifall ni älskar kaffe lika mycket som mig.